Detaljhandelskedjan Clas Ohlson har 2 starka år bakom sig och aktien är upp hela 70% i år. De rapporterar nu strax över analytikernas förväntningar där både rörelseresultatet och lönsamheten förbättrades i det andra kvartalet i det brutna räkenskapsåret. Vi ska nu prata mer om detta med Kristoffer Tonström. Varmt välkommen till EFN. Tack så mycket. God morgon. God morgon och grattis till kvartalet. Starkt kvartal ännu en gång så att säga. Vill du börja med att summera höjdpunkterna? Nej men absolut. Och som du säger, det är ett starkt kvartal. Vi ser ju fortsatt stark organisk tillväxt med hela 9%. Samtidigt också en avsevärt förbättrad rörelsevinst upp över 30% faktiskt i kvartalet. Och vi ser ju fortsatt att vårt fokus på att stärka kunderbjudandet med ett riktigt relevant sortiment, vårt varumärke, kundmöte, när vi får ihop oss så som vi gör nu så genererar det starka resultat. Så att fin tillväxt över alla länder och också över samtliga våra prioriterade stora produktnischer. Så att all in all ett bra kvartal. Och hösten har ju som sagt börjat starkt och även julhandeln. Hur ser du även på konjunkturen framåt och med fokus på konsumenten? Ja, men absolut, julhandeln har startat fint. November har också vuxit mot förra året. När det gäller konsumenten framåt tycker jag som alltid att det är lite svårt att förutse. Men det är klart att det är mycket som tyder på nu att köpkraften kommer att öka nu när vi går in i våren. Samtidigt har det ju varit en lågkonjunktur i handeln under ganska lång tid och många går ju och väntar så att säga på den här vändningen. Så att jag tycker alltid det är lite svårt att förutse. Så att vi lägger verkligen vårt fokus på det som vi själva kan påverka, och jag tycker väl att vi har visat under de här 2-3 åren nu att även i en tuffare konjunktur så har varit förmågan att växa. Så att vi fortsätter att lägga all kraft på det som vi själva kan påverka. Vad tyder på att det faktiskt ser ut att gå bättre då? Du tänker i stort då för konsumenterna och så vidare? Ja, nej, men om man tittar generellt så är det ju såklart så att det börjar få effekt av räntesänkningar. Det kommer ju bli sänkt matmoms och annan stimuli in för hushållen. Så att det är klart att det finns ju i alla fall i Sverige tendenser till att det borde kunna se bättre ut. Sen skiljer det sig lite åt mellan våra 3 länder. Vi är ju verksamma både i Norge och Sverige och Finland. Finland är fortfarande en väldigt tuff utmanande marknad. Men för vår egen del så ser väl vi överlag att vi har ju våra kunder har haft ett liknande beteende egentligen under alla de här åren. Sen är det ju alltid så att man letar erbjudande, man letar rätt produkt till rätt pris. Så att, men som sagt, lite svårt att förutse exakt hur det kommer att se ut framåt. Och du nämnde lite grann de olika marknaderna. Hur utvecklades de under kvartalet och vad ser du största tillväxtdrivaren? Ja, men tittar man länderna så är Norge väldigt starkt. Vi har vuxit 14% och Norge är ju en fantastisk marknad där vi idag på totalen nästan har samma nivåer i Norge som vi har i Sverige då, trots halva populationen ungefär. Så att Norge är jättestarkt. Sverige utvecklas starkt också med 9% organisk tillväxt. Finland som är vår minsta marknad växte i kvartalet 4%, så lite långsammare. Samtidigt ser vi också lite positiva tendenser i Finland de senaste månaderna. Upp hela 11% i oktober och 10% i november. Så att vi har gjort mycket stora förändringar i Finland och ambitionen är ju att få igång tillväxten även där. Så att det går åt rätt håll men det finns fortsatt jättemycket kvar att göra där. Det finns ju mycket positivt överlag. Finns det någonting som du är missnöjd med i kvartalet? Ja, men vi generellt sett så är vi är stolta över resultaten, men vi är aldrig nöjda. Vi rör oss ju hela tiden framåt i att fortsätta att utveckla oss och hela vår modell bygger ju på att ha en stark fortsatt förnyelse när det gäller sortimentet. Vi har lanserat ungefär 5 000 nya produkter per år de senaste åren, så att hålla en skärpa i det framåt blir enormt viktigt. Och sen att hela tiden, även i goda tider, jobba med kostnadseffektiviteten och att hela tiden bli mer effektiva. Så det finns enormt mycket kvar att göra och vi jobbar egentligen över alla områden för att hela tiden bli bättre och röra oss framåt. Och vi kan ju samtidigt se en viss avmattning i tillväxten. Håller du med här? Ja, men överlag så är det ju, vi rapporterar ju månadssiffror och det är klart att på månadsbasis så är det ju inte en linjär trend alltid. Jag skulle samtidigt säga att novembersiffran då på 6% organisk tillväxt. Man ska också komma ihåg att förra året växte vi 13% i november. Det är en av våra absolut största månader på året. Vi har nästan 1,4 miljarder den här månaden av en totalförsäljning på året på nu rullande 12 miljarder. Så att en jättestark månad och vår ambition långsiktigt
är ju att kunna växa uthålligt med 5% organiskt per år. Så att fortsatt en stark månad. Men såklart lite lägre än förra kvartalet, men jag ser inte det som jag skulle inte tolka det som en avmattning. Och hur hanterar ni ökade inköpskostnader drivet av prisinflation? Ja, men för vår del så ser vi en jättefin bruttomarginalutveckling i det här kvartalet, och det är faktiskt primärt drivet av just snarare inköpsprisfördelar. Vi har gjort ett jättejobb de senaste åren med att bredda vår inköpsbas. Vi har öppnat kontor förutom där vi redan finns i Shanghai, så har vi öppnat kontor i Vietnam, Indien, Polen, är på gång in i Turkiet. Så vi har breddat inköpsbasen och teamet som jobbar med våra inköp har gjort ett fantastiskt jobb i att faktiskt få ner priserna, vilket driver bruttomarginalen på ett fint sätt i kvartalet. Så att, sen har vi som sagt såklart många år av inflation bakom oss, men tittar man här och nu så ser vi en positiv utveckling på inköpspriserna. Och onlinehandeln, den svarar ju för ungefär 20% av försäljningen just nu. Samtidigt har ni adderat Teknikmagasinet i och med förvärvet av PhoneLife. Vad ska ni göra annorlunda där i och med att Teknikmagasinet gick en konkurs? Ja, men generellt e-handel är jätteviktigt för oss. Som du säger, det står för ungefär 20% av helheten, och om man tittar på jättefin tillväxt med ungefär 20% de här senaste kvartalen. Det verkar ha blivit något tekniskt fel här. Vi får se om Kristoffer kommer tillbaka alldeles strax. Nu Kristoffer, nu är du tillbaka. Det bröts. Du får gärna fortsätta där du stannar. Tack för att du har tittat på den här sändningen som tyvärr fick avbrytas lite i förtid. Missa inte att följa oss på e5.se. Du ser även Börsfrukost 8.55. Tack så länge.